Ja, hej och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Let's Try. Idag så är det GTA vi ska spela. Och inte vilket GTA som helst. Femman har ju nyligen kommit ut. Fast dock inte till PC. Och ja, ni kan ju själv läsa på skärmen. GTA 2 vi ska spela. Det är en uppföljare till GTA 1 som jag spelade på min Let's Try-serie för några månader sedan. Så att, ja... Options vågar jag inte gå in i. Eller jag vågar, men då vet jag att videon kommer hänga sig. Så att jag går direkt på play och hoppas att det är player 0, 1, 2, va? Resumes view high scores. Nej. Nu ska vi se. Ja, Jesus räddar. Och vad... Aha, så. Stick around if you wanna learn what's going down. Okej. Okay. Ja, jag håller på att lära mig kontrollen här. Vilken... Ja, där är slå-knappen. Bra, det är alltid värt att veta. Apart from neutral areas like this one, the city is carved up between the feuding gangs, the Chloe Gray and Lunacy Screen and the Sasukas. Ah, skitsamma. You wanna work for a gang, follow the colored markers to their phones. Oj. Det här är ju inte någon större lift från ettan, tänkte jag säga. Rent grafiskt. Jag var inne i grafikinställningen och ja, det finns ju inte i widescreen, men förhoppningsvis så har min videokonvertering konverterat här till widescreen nu. Sådär, nu har vi en bil i alla fall. Aha, det är de där. Okej, nu fattar jag. Alla de här pilarna, det är för att åka till olika gäng. Okej. Så om vi tar den här gula pilen till exempel, eller den gröna, eller ja. Whoopsie! Jaha, det var... Och det där, är en bil som man kan ta. Nähä, den åkte iväg. Nej, vi tar den här. Jag gillar att man verkligen får poäng för att köra på folk. Alltså, Jesus budskapet i den här... I det här spelet är ganska stort. Men alltså, där känns det som ett extra liv som man borde kunna ta. Det kunde jag inte. Nej, vi hoppar in och lyssnar på Jesus radion här igen. Här har vi ju. Ska vi se, första uppdraget här. Whoopie whoop, the green markers always point to the nearest loony phone where jobs may be found. Just, hej. Ooh, we lose respect people like killing Yakuza poops. Aha. Whoop whoop, the green markers always point to the nearest loony phones where jobs may be found. You so long as you have their respect. Aha. Oh, kill. Fick jag ett uppdrag nu eller? Känns inte som det. Ah, jo, men nu pekar jag ju... Åt något håll. Oj. Ber om ursäkt för det. Fick jag en pistol också.
Jag är inne på gården. Ah, men här skulle vi väl kunna klättra upp. I trappor. Pizza cake. Jumbo, it's me, Elmo. Pizza cake restaurant keeps screwing up my favorite food. Go to the city university. Pick up some explosives and teach them a new recipe. Okej. Okay. Vi ska lära dem nytt recept. Armor har vi nu. Okej, okay, så vi ska dra till pizzeria och styra upp där, för de fuckade alltid upp hans recept. Det är inte alls olikt pizzerierna här i Sverige. Oopsie. Vad är det för jävla skratt? Kan man åka igenom det? Det kunde man. Det är ju lite 3D när det gäller husen, men det är ju absolut inte 3D. Okej, vad är det där då? Okej, Jumbo, deliver the explosives by hand to pizza cake. And don't forget to run away. Okej, men... Går det att gå igenom här? Nej. By hand. By foot. Där är någonting som snurrar upp på taket. Ja, vi hoppas att det är nära. Oh, oopsie. Aj. Kan vi hoppa? Jaha, det var det uppdraget. Då ska vi se om vi kan hitta något nytt uppdrag. Om vi bara går ut i vägen och ställer oss. Sådär, hej. Här har vi... Ja, här, det var en annan som tog den bilen. Det var ju schysst. Den där då. Men... Okej. Okay. Alla uppdragen ligger hitåt. Där var ju inte genomfart. Men det här var ju slöaste jävla... Nu kör vi lite random. Okay. Ha, you can use a phone where you are, så okej. Men den där... Varför hoppar jag in i den där bilen för? Okej, okay. Mhm. Måste man lyssna igenom alltihopa det här liksom? Jaha, ja. Simple, the reasons you will learn. The blue markers always point to the nearest Yakuza phone where jobs are made available for anyone with enough respect. Men jag tycker att... Yakuza, det är ju... Vet du det? Japanska maffia... grejer. You want Yakuza respect, you better start killing. Yes, abuse is simple reasons. Ja, men ska ha... Okej, jag måste lyssna igenom alltihopa. Ja, men nu... Sluta han babbla. Trodde man, men... Vart är tyst på polisen? Jaha, det är en polisbil. Nej, vi freestylar en stund här. Men nu... Oj. Men... Åker man omkring en jävla pansarbil, eller?
Jaha, nej. Jaha, fan, man fick en chans där. Då åker vi på polisen släpper av mitt i gatan. Det är ju schysst. Inte mig emot. Nej, den där tar vi inte. Nej, men kan vi vänta ta. Nu kör vi en sån här Frogger här. Bara vidare. Den där ser snabb ut. Lite så snabb. Och då, här har vi mycket overhead. Jävlar. Förvånansvärt skarp svängradie på den här. Nej, men flytta på den. Amen, din dumme fan. Ska vi se. Whoopsie. Nej, vi tar den här gröna då. Och den här pilen. Nej, nej. Jag är väl en av de bättre på det här spelet som jag har sett på YouTube i alla fall. Å andra sidan så har jag inte sett någon på YouTube. Men det här ljudet är fan smått irriterande. Och drygt att man måste sitta och vänta på det här också. Där är ju någon med ett vapen. Kan man inte slå ihjäl honom? Fick hans vapen nu eller? Gick han omkring med en jävla trimmer? Men är det så här att man måste lyssna igenom alltihopa det här? Ja, jag pausar så återkommer när det här har spelat klart. Ja, hej och välkomna till ett suget jävla pissspel som vägrade spelen igen efter jag hade testat att. Men oj. Tutorial, hej, bla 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 bla. Okej, jag fattar det. Ta den här bilen. Ska vi se. Schmitten. Jaha, det var framåt. Ja, vi tar den här ljusa pilen då, för det är väl det enda vi inte har försökt oss på. Fucka med det här gänget. Det här då så här automatiskt, nej. Jätteknepig bil. Tjuter gör den också. Det är en vägg. Så, oj. Whoopsie. Men hur bråttom. Fan, det är ju Zorros bil. Den ska vi ha. Här var det. Här var det trångt. Men där ska man inte ta, för då dör man. Skojar bara. Det verkar inte hända ett skit om man tar den där. Oopsie. Men nu börjar det här spelet bli aningen svårnavigerat. Är det inne här alltså? Nej, nu hoppar vi ur den där bilen, så går vi här. Gissar att det är här på övervåningen man ska svara i luren. Hej, Gekko! Dre...
Trevels here. The Yakuza are flooding the streets with cheap merchandise. I need you to supply my dealers fast. Collect the new shipment. Blah, blah, blah. You are already on a secure job. Return only when your work is done. Machine gun! Hur aktiverar man machine gunen då? Jag vill ju veta. Jaha. Okej, nu har jag massa usis liksom. Men hur utaliserar jag detta fasansfullt farliga vapen? Oj, krockar med Zorro nummer två. Whoopsie! Ja, vi... Nu springer vi därifrån. Där var en jävla alien-grej. Vi tar det. Hej då. Du får ta min brinnande bil istället. En van. Jaha. Ja, vi är polisen efter oss också. Ja men nu håller jag på. Ja, vi cirkulerar lite grann på platsen. Men håll käften, snutt jävel. Amen. Så bara slänger de av en i farten. Det är polisens arbete i det här spelet. Ja, vi gör ett sista försök nu. Det är inte lätt det här inte. Nu har vi i alla fall någon sladdig bil som vi kan glida omkring. Jävlar alltså. Där hade vi... Går det att glida? Nähä, där var väg där. Nej, det känns som att upp där igen och håller på att krångla. Då kan jag lika gärna åka den här vägen. Eller försöka hitta en alternativ väg som går mindre krångelfri. Ja, men vad fan alltså. Ja, det brinner lite i kanten där, men... Ja, nu hoppar vi ur där. Ja. Kan vi lära oss lite grann här hur man undviker skott. Många skott kan jag ta då? Och hur långt behöver jag springa? Här har vi en telefon. Ja. Nej. Nej. Jag ger upp här faktiskt. Så här kul var det här spelet. Det är ju snudd på omöjligt. Och så. Men ni har fått sett mig spela lite spel i alla fall. Det är väl alltid bra. Så jag ska väl försöka, jag har GTA 3 också. Det är väl få utav som har sett. Fast det är väl ännu färre som hade sett det här spelet. Det här är nog det svarta fåret i serien. För att till och med ettan var väl roligare än det här. Även om, ja, det var typ snarliknande grafik. Kanske lite sämre för det var inte så mycket shades. Jaha, nu har jag. Oh, okej. Okay. För tidigt. Ja, men vad fan? Fan, nu har det helt plötsligt roligt, ja. Kill Frenzy. Åh! Jag kommer upp på taket!
Ja, men det var det spelet. Nu tar vi den här larmade bilen. Oj, kör rakt in där. Ja, vi glider runt lite grann. Nähä. Ja, hur som. Det här är ett otroligt vällöst spel. Och jag fattar inte riktigt hur man kunde ha sett att det här var en förbättring på ettan. Ettan har ju samma fula grafik, men är inte riktigt lika svårt. Och inte... Ah, nu har vi en kill French igen. Ja, vi kör den också. Det är man har ju hur mycket skott som helst. Nej, okej. Men vi säger så. Får tacka för att ni har kollat på den här videon. Ni gillar den, tryck på tummen upp. Och ja, nej. Jag känner att jag levererar besvikelse i form av den här videon. Eller ja, det här spelet. Det var ett misslyckande. Hur som? Puss och kram. Hej då.